Så, välkomna till föreläsning nummer två i matematikens domänspecifika språk. Vi är just nu 36 i det här Zoom-rummet. Det var ungefär 50 förra gången. Vi får se om det dyker upp fler. Jag ska börja med att switcha över till Emacs och dra några informationspunkter. Så först är jag glad att vi har haft första utvärderingsmötet redan igår. Fått lite återkoppling på vad som fungerar och inte fungerar när det gäller tekniken. Och jag har fått återkoppling från Simon, Fredrik och Mats. Och jag är fortfarande intresserad av att få någon mer representant från IT eller GU-sidan. Så att jag har bland annat resulterat i att jag pratat lite grann med assistenterna om upplägget för övningspassen och att jag har skickat ut lite information. Jag kommer till det framöver här. Så lite tydliggörande om de här veckobonusuppgifterna. Så varje vecka, inklusive den här veckan, finns det möjlighet att få en eller två bonuspoäng. Och det finns uppgifter i Canvas, rätt sagt, uppgifterna finns i kursboken. Men där man lämnar in dem är i Canvas. Och om jag nu byter över till Canvas-sidan så har vi alltså en egen flik för alla uppgifter. Så att om man går till assignments så ser man vilka uppgifter som finns. Då tar jag, för att undvika för mycket förvirring, studentvyn. Så syns bara de som än så länge är utsläppta, vilket är vecka 1 och vecka 2 bonusuppgifter. Första labben och så ja, det finns en testtenta. Om man vill testa på att tenta online så kan man lämna in saker där. Och om man delar upp det så är det alltså de här veckouppgifterna där man då kan få en bonuspoäng på vecka 1 och en bonuspoäng på vecka 2. Första labben av två labbar, den andra kommer att släppas nästa vecka för att inte förvirra gruppuppdelningen. Och sen som sagt, den riktiga tentan kommer också dyka upp under written exam nere här. Notera att det står direkt här när den ska lämnas in. Och i det här fallet så är det då imorgon den 22, 13:10. Själva övningen, eller själva beskrivningen här är ganska kortfattad. Det står bara välj två av och så en uppräkning av nuffror från kapitel 1 i Lecture Notes. Och en hänvisning till Lecture Notes för att se var uppgiftstextformuleringen är. Vi kan prova att följa den länken. Det är alltså den här boken. Jag kan väl rekommendera sen att ni laddar ner PDF:en och inte tittar på den direkt i Canvas för att det är 230 sidors PDF och Canvas PDF-visare. Den har kommit igång här, men den är inte världens snabbaste och smidigaste. Så jag har också öppnat den separat. Och till exempel om vi nu är ute efter övningarna här så är det exercises. Här var det övning 1.1 och det var inte 1.1 som var inlämningsuppgift utan det var från och med 1.3 och några stycken att välja på. Vi ska se om vi kan scrolla dit bara så ni ser. Ja, här är det 1.4 i alla fall. Så att det betyder att det är viktigt då att sätta sig in i vad som står i boken. Och då är tanken också att man ska inte bara hoppa på och göra uppgiften utan man ska också läsa det som står i kapitlet för att det är ju förstås baserat på det som står där. Tillbaka till ett snäpp bakåt här. Så i syllabus under weekly exercises så står det sedan tidigare då, om man scrollar ner en bit, det står typ allt möjligt här. Men weekly exercises så står den här beskrivningen att 1. För att kunna få poäng måste man lämna in en lösning innan fredagen. Alltså innan fredagsövningen som börjar 13:15 då. Det vill säga i alla fall 13:10 och man måste skriva upp sig för att presentera den här lösningen till någon i lärarlaget på Zoom ju under den övningen. Och då är det frågan hur gör man det rent praktiskt? Och då följer man den här länken Exercise Assistance Thread. Så i diskussionsforumet på Canvas så finns det en
vad kallas pinned post, ja i alla fall den här ligger alltid längst upp och den där kan man då lägga in ett svar som vi sedan betar av efter ett. Som om man då vill kunna få bonuspoäng så måste man ha lagt sin länk där. Så det är samma forum, samma fråga och samma svarstyp som används både om man har frågor på andra saker eller om man vill så att säga redovisa sin bonuspoäng. Och det är inte långt och då det görs mellan en kursteamet och den studenten. Det är inte så att man ska presentera för hela klassen eller så. Är det några frågor på den biten? Okej, chatten här ska vi se. Man måste vara ensam i Zoom-samtalet för att redovisa en uppgift. Ja, men om man själv har startat ett Zoom-rum och håller på att prata med folk så kan man ju, har man ju själv också möjlighet att skapa en under en sån här, vad heter det, breakout room. Annars kan vi också skapa breakout rooms i huvudrummet så att säga, det som vi haft i föreläsningen. Så det går nog att göra vilket som. Om det är något problem med det så får ni höra av er så löser vi det säkert. Ni kan ju fråga frågor på i diskussionsforumet allmänt sett. Någon annan fråga? Okej, då går jag tillbaka till Emax här. Så det var lite grann om bonusuppgifterna och sen finns det ju då de här övningspassen, alltså tisdag och fredag normala veckor så finns det möjlighet att få hjälp med saker i kursen mellan nu på fredag är det 1 och 3. Se till att inte tro att den här tiden är all tid ni ska lägga på kursen. Utan om man räknar ut här så har vi då 2 timmar gånger 2 föreläsning. Lika med 4 timmar och så har vi 2 timmar gånger 2 övning. Lika med 4 timmar. Oj, sorry, min matematik var lite svår där. Så totalt 8 timmar per vecka som är på något sätt schemalagt. Men 7,5 poäng är nominellt 200 timmar studietid. Vi har 8 läsveckor. Det blir cirka då 200 delat med 8 lika med 25 per vecka studietid. Så av de här 25 timmarna är det bara 8 som är schemalagda och de andra 17. Så att 17 timmar kvar för eget arbete. Så att det var någon fråga om det här med varför har vi deadline för inlämning av bonusuppgiften före övningen? Man kanske vill fråga frågor på övningen om detta. Ja, men då har vi då övningar både på tisdag och på fredag och dessutom så finns det förstås mycket tid däremellan att lägga också förutom de här. Orsaken att rent praktiskt också vi har det före fredagens övning är att man ska kunna använda den tiden när vi har schemalagd assistenttid. För våra assistenter här är ju jobbar 100 timmar i den här kursen men allt annat, resten av deras dagar har de ju uppgifter som doktorander och forskare och läsa kurser och sådana saker på doktorandnivå så att vi kan inte liksom lägga tid alla tider på veckan utan vi behöver vara fokuserade så att vi utnyttjar den tiden som är schemalagd. Okej, det här har jag sagt indirekt också. Läs boken. Allmänt sett så är mönstret är att kapitel 1 är läsvecka 1. Så den här läsveckan är kapitel 1. Det finns ett par underavsnitt i kapitel 0 som är mer en introduktion som man kan läsa de sidorna också. Men huvudsakligen så är det kapitel 1 är vecka 1. Och jag kommer inte att täcka varenda ord som står i boken i mina föreläsningar. Utan jag förutsätter att ni håller er ajour och läser det som finns i läroboken. Och har ni frågor på det eller hittar fel eller kommentarer, oklarheter så är jag alltid nyfiken på återkoppling. För det här är meningen att det ska bli ett bättre och bättre lärmaterial ju mer återkoppling vi har. Det är sjätte omgången kursen går nu så att vid det här laget så har den hunnit stabilisera sig rätt bra. Men det är alltid bra att få in era kommentarer.
De kan ni komma antingen via Canvas, repost eller GitHub pull request som motsvarande. Alltså att om ni har en konkret patch, att ni ser att det är något felstavat ord eller någon kommentar som skulle kunna läggas in på ett ställe, så kan ni gå och ange exakt var genom en GitHub pull request eller motsvarande. Som sagt, det finns ett diskussionsforum som används nu då för att få hjälp på övningarna, men som ni också gärna kan använda för andra saker. Jag har skapat ett ämne här i Discussions som är Finding a Lab Group. Kom ihåg att första labben så är det då ni själva som delar in er i tre grupper. Andra labben så kommer det bli en lärarstyrd indelning. Och då kan ni till exempel, om ni inte är säkra på vem ni ska jobba med, så kan ni då på något sätt, ja, precis som Nils här då, ange att de söker efter en grupp. Och det har jag lagt upp den här tråden nu mest bara för att vi ska liksom komma igång med att använda den här. Det är kanske inte världens smidigaste kommunikationsverktyg, Canvas Discussions. Men genom att så mycket annat görs här i Canvas för kursen, så känns det som att det är bra att ni kommer tillbaka hit relativt ofta. Och blir det något problem så kan ni återkoppla, så kan vi se om vi hittar någon annan lösning framöver. Så uppmuntrar er allmänt sett att utforska den här Canvas-sidan. Det är inte jättemycket material som finns där. Men hemsidan, kurs-PM:et så att säga, har länkar till det mesta. Sen finns de här olika underrubrikerna, assignments, people, de här labbgrupperna, pages. Det finns några separata sidor som beskriver det här med länkarna till YouTube och länkarna till Jamboard och sånt. Lite filer, kanske framförallt kursboken då. Diskussionsforumet och announcements. Och det kanske jag ska visa också. För det, jag vet att vissa har stängt av sina e-postuppdateringar. Och det kan ju vara så att ni missar saker då. För jag lägger in då och då, som sagt, Zoom-länken för första föreläsningen. Lite information om att de här föreläsningarna finns på YouTube. Och jag hade en tredje här som var ungefär det jag sa nu i början. Weekly Exercises Clarification, som var baserat direkt på återkopplingen från utvärderingsmötet igår. Okej, är det några mer frågor på den här mer administrativa delen? Annars så går jag över till liksom ämnesinnehållet.